Ja, jag känner mig nästan kräksjuk. Jag såg det här Uppdrag granskning igår. Om de gamla som blir lurade nåt så in i helvete på de små besparingar de har lyckats gnida ihop genom livet och kämpat och stigit upp på morgonen och gått ut i kylan. Kanske ont i knäna och fötter och höfter och axlar och kämpat på kanske inom vården eller något byggnadsarbete eller vad det nu har varit. Det är gamla människor som har några små, små besparingar för att kunna klara ålderdomen på en fattig pensionärs pension. Och så blir man uppringd av såna jävla bedragare som lurar av dem med fan allt de äger. Det är som man kan spy. Jag såg Strömer i morse på tv, han satt och pratade. Jag kan lova er att hade han råkat ut för det här så hade han fått både ersättning och det hade blivit fart i polisen. För att utreda brottet. Men så länge det bara drabbar dig och mig. Den organiserade brottsligheten så spelar det väl kanske inte så stor roll. Jag, han säger att de gör vad de kan. Jag såg också han på, vad det heter FO eller vad fan det heter det här. Som sitter och kontrollerar. Nu var det en hackare som hackas in i det här kriminella nätverket. Och kommit med precis alla resultat. Vilket polisen inte hade en susning om. Och då undrar man ju, vad gör de då? kartlägger eller? Själv hade de ju ingenting att komma med. Den här hackaren försåg ju både SVT och polisen med uppgifter. Jag tänker det här, vi är alla lika inför lagen, eller hur? Ja, den är verkligen rättskaffenslagen och rättvis. Jag tänker det är förbjudet såväl för rik så väl för fattig att sova under broar och tigga pengar på torg. Ja, den gäller verkligen alla lagen. Den rättskaffens lagen. Ja, de här som åker dit nu då kanske för bedrägeriet, de får väl en advokat som kostar mer än alla de här skadestånden tillsammans. Jag menar, idag ser man ju nästan inte domstolar som några katedraler utan man ser dem istället som kasinon för välbärgade advokater som försvarar brottslingar. Ja, jag, vet ni, jag kan fan spy. Det är nästan så att jag gör det. Det är bland det vidrigaste, vidrigaste man kan tänka sig. Man försätter människor i situationer som de inte vill leva längre. Sen kallar man dem för horor. Horungar och man ska knulla deras mammor. Då. En det ena en det andra. Ja det är anmärkningsvärt, jag håller med. Det är anmärkningsvärt så till den milda grad. Så att man nästan går i taket. Du vet fan vore om det inte borde vara dödsstraff på, på liknande åtminstone livstid återbetalning med hjälp av att tillverka lastpallar livet ut. För vederbörande som har lurat till sig stålarna. Ja, så kan det vara. Idag har jag haft kontakt med ett eller med mina försäkringsbolag. Och det första de ber mig om det är att logga in med bank Jag bara, nej, jag gör inte det något mer. Jo men du måste logga in så vi ser... nej, jag gör inte det något mer. Jag har sett på tv. Jag använder fan inte bankid och no mer. Jag skiter i det. Då säger en tjej som, typ på bolaget så här. Men du, eh, när tog du körkort? Inte fan vet jag. Det står på ditt körkort. Ja, hur länge det gäller? Nej, när du tog det. Det står på baksidan. Jaha, så jag, vänder körkortet. Ja, här står det ju. Om det var 24 8, 1980 eller någonting. Ja men då så, det går lika bra det. Nu vet vi vem du är. Varför blir man inte upplyst om sånt? Det går att legitimera sig på det sättet tydligen. Man gör sina små upptäckter här och där. För en tid sen så kom jag på att när det är någon som ringer och jag inte kan hitta dem på Eniro en eller hitta.se. Jag kan inte hitta numret som har ringt mig. Ja då går jag in på Swish. Och så knäpp jag in numret och en krona. Och när det sen står swisha så trycker jag på swish. Då måste jag godkänna med bank-id. Och innan jag godkänner med bank-id så står det vem som har numret. På så sätt får jag reda på vem som har ringt. För är numret bundet till ett swish-konto så ser jag vem det är. Jag svissar ju aldrig den där kronan för jag godkänner aldrig betalningen. Men jag ser vem personen är. Bara ett tips till er som inte har tänkt på det. Använd inte bank-id. Ring aldrig upp ett nummer som har ringt. Alltså, här gäller det att vara försiktig. Ja, jag är... Jag känner mig häpen. Bestört. Jag känner mig kräksjuk. Jag känner mig så otroligt förfärligt ledsen över de människor som har åkt dit på det här. Och de som åker dit. Och det är nya nätverk hela tiden. Och polisen, de tycks inte göra mycket. Och när de får uppgifterna så åtalar de den som har kommit fram med uppgifterna. För det är förbjudet att hacka någon. Ja du vet, det är som ett rent skämt. Det är inte så länge sedan en våldtäktsman fick 880 000. Och nu har man kommit på att man kanske skulle ta skadeståndet av sån ersättning innan man betalar ut ersättningen. Så han eller hon som behöver få det här skadeståndet ersatt verkligen får det nog. Ja. Det vet jag tror, jag tror fan att det här samhället är bakom flötet. På riktigt. Det måste vara bakom flöte på riktigt. Ja. Men lagen är rätt skaffens. Den gäller såväl rik som fattig. Det är förbjudet att sova under broar och tigga pengar på allmän plats. Nu ska jag samla ihop mig och gå och jobba så jag får nog mat på bordet. Har det gått nu, här